kultur. Man kanske tänker på konst eller möjligen operahuset i Sydney. Men sen har vi vardagskultur då. Sätt att prata, sätt att vara tyst. Det är olika. Här uppe i norr, de flesta av oss, då är det ju så här, när en börjar prata här så lämnar man en liten paus och så kommer nästa in. Och det verkar ju bra och så, och talar inte i munnen på mig så. Politiker i tv-soffan pratar i munnen på varandra och i debatt och sånt där. Men annars så ska det vara så här. Och det är väldigt ovanligt. Det vanligaste om man kommer, om man reser söderut i Europa eller Latinamerika eller Mellanöstern. En person börjar prata, sen när nästa har förstått vad det är. Ja, då faller den in och så pratar man samtidigt. Men herregud, då hör man inte vad man säger. Men det gör man. För man är van vid det här. Och som jag har bott i Italien. Och då i alla fall var jag väldigt bra på italienska. Men jag hade ju svårt för det här. Så jag var ju tyst, för jag kunde liksom inte bara komma in och börja prata. Och då tyckte ju folk att jag lite trög är hon nog den där. Så att vi pratar på olika sätt. Men innan jag börjar prata mer om det här med interkulturell kommunikation, så är det ju så att vi är människor allihopa. Alla blir vi trötta, arga, ledsna, glada och en massa olika saker. Men vår kultur talar om för oss hur vi får reagera. Till exempel när jag var 15 år så dog min pappa. Och det var väldigt många italienare på denna begravning. Och min mamma, hon grät hejdlös och var helt förstörd. Min morbror tar mamma om armen och säger: skärp dig nu Danny, tänk på flickorna. Och italienarna, de undrar, vad är det här? För där får man ju gråta hur mycket som helst på en begravning. Vi gör affärer på olika sätt. Och där är det rätt roligt, för att den första professur som har bekostats av näringslivet, det var inte någon ekonomi eller något annat spännande, utan det var just något spännande. Det var islamologi. Jan Järpe, som nu är pensionerad, och han var professor i islamologi i Lund och är nu professor emeritus. Det var så här, Electrolux åkte iväg till Saudiarabien och tyckte vi har bra grejer, affären är i hamn och man tror att det går väldigt snabbt. Men det gör det ju inte där. Man lär ju känna den man gör affärer med. Och det förstod inte de här från Electrolux. Så de åkte hem väldigt snart och det blev ingen affär. Många tusen jobb här gick till spillo. Och jag har sett när jag har varit på haft föreläsningar och på i internationella företag här i Sverige, men med svensk personal, där det har kommit folk från, vid ett tillfälle var det några från Libyen som skulle köpa något stort för många miljoner, och där gjorde man också fel. Man tog inte hand om dem. Man visade dem produkten men tog inte hand om dem, och det blev ingen affär. Så det vi gör affärer på olika sätt, och då gäller det att veta hur för att det ska bli bra. Lika barn leka bäst, men olika barn hittar på nya lekar. Och det är så vi går framåt.